especially I want to thank everybody who's here listening, and I'm gonna mix my talking in both Swedish and English. Så jag vill tacka arrangörerna, ni har gjort ett fint jobb, och det är många som har pratat här före mig, och jag tycker det är många bra saker som har tagits upp. Jag heter ju Peter Everts, och jag kommer från någonting som heter International Society for Human Rights, och jag är ordförande i den svenska gruppen, och vi jobbar ju med Kina-frågor, mänskliga rättigheter i Kina. Jag vill först säga faktiskt personligen så har jag ett väldigt varmt hjärta för Hongkong. Jag har varit i Hongkong flera gånger, och första gången jag var där var tidigt på 80-talet. Och jag var bland annat där år 2003. Då kom det någonting som hette artikel 23. Det var ett tidigare försök från kinesiska kommunistpartiet att ge sig på Hongkongbornas rättigheter och friheter. Och jag var med i demonstrationerna då, och då var det 500 000 människor på gatorna, och jag tyckte det var helt otroligt med så många. Och redan då kunde man ju se hur kinesiska kommunistpartiet kontrade med att bussa ut folk som skulle motdemonstrera. Men det var faktiskt ganska löjligt. Det var ingen som tog det på allvar. De tog det mer som en picknick faktiskt. Så att det här med artikel 23, det lades ner. Men nu har ju situationen blivit avsevärt allvarligare sedan dess. Och det har gått en hel del år också. Fight for freedom! God eftermiddag allihopa. Mer än 4 månader har Hongkong demonstrerat mot Kinas kontroversiella lagstiftning som överlämnar det Kina anser skyldiga till Kina. Invånarna i Hongkong insåg faran mot deras demokratiska system och visade sitt missnöje genom fredliga demonstrationer. Kina visade ännu en gång sin intolerans mot demokrati och har försökt slå ner Hongkongbors rättigheter. Både kinesiska beväpnade polis och militär har flyttat sig till närliggande områden med syfte att tysta demonstranter vid första givet tillfälle. Kina har försökt stämpla Hongkong-demonstranter som terrorister för att rättfärdiga sina handlingar och öppna en dörr för hård brutalitet och kränkningar. Parallellt med det så fortsätter Kina sin repressiva politik och omänskliga kränkningar i Tibet där folks religion, kultur, språk och miljö är under attack. I Östturkestan har Kina låst in 1-3 miljoner människor från olika etniciteter och tron i koncentrationsläger, där folk genomgår indoktrinering och tvingas ge upp sin kulturella och religiösa identiteter. Förtryckning mot falungong-utövare, kristna och mänskliga rättighetsaktivister har intensifierats och alla religioner måste sinofieras och underkasta sig till den kinesiska kommunistpartin. 1,3 miljarder människor i Kina ska snart kontrolleras av socialkreditsystemet, och det rådande gigantiska övervakningsnätverk ska göra Kina till en totalitär stat som utnyttjar avancerad teknologi för att underlätta förtryckning. Kina exporterar sin totalitära system till andra delar av världen och hotar den demokratiska värderingen som skyddar den fria världen. I Sverige har Kinas representanter försökt påverka och förfölja svenska journalister, politiker, media, mänskliga rättighetsaktivister och även flyktingar. Vad Kina håller på med är att delegitimisera sig själv. Världen har nu förstått att Hongkong, Tibet och Östturkestan har den ultimata rätten att styra sig själva, och det har blivit ytterst nödvändigt att de får återfå sina suveräniteter och friheter. Kina hotar fred och säkerhet i världen. Jag står idag tillsammans med er och vädjar till svenska regeringen att vidta åtgärder att pressa Kina till att sluta våldsamheter i den brutala förtryckningen i Hongkong, Tibet och Östturkestan.
Även yttrandefrihet för svenska medborgare behöver skyddas från Kinas interferenser. Internationella samfundet måste pressa Kina till att ändra sin totalitär ställning så att världen blir mer fredlig och säker. Tack så mycket. Fri Uyghur! Fri Uyghur! Fri Uyghur! Fri Uyghur! Fri Hongkong! Fri Hongkong! Fri Hongkong! Fri Hongkong! Fri Tibet! Fri Tibet! Fri Tibet! Fri Tibet! Terrorist Xi Jinping! Terrorist Xi Jinping! Terrorist Xi Jinping! Terrorist Xi Jinping! Close concentration camp! Close concentration camp! Close concentration camp! Close concentration camp! Free Uyghur! Free Uyghur! What you want? Freedom! What you want? Freedom! What you want? Freedom! What you want? Freedom! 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 Uygurlarga azatlık! Uygurlarga azatlık! Uygurlarga erkinlik! Uygurlarga erkinlik! Müstakillik! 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 Än en slutstrid för världsherravälde. Och Kina håller på att vinna. Nästan ingenting kan stoppa dem. Och nästan ingen försöker heller. När Kinas ekonomiska makt var tillräckligt stark såg man sin chans att krossa allt motstånd i Kina och i resten av världen. Och de kastade sig över den chansen. Regimen krossar nu allt internt motstånd, trakasserar motståndare och journalister i väst, snärjer dussintals urfattiga länder i skuldfällor, kapar EUs utrikespolitik genom strategiska investeringar i svaga medlemsstater. Allt i syfte att oåterkalleligt kolonisera världen. Det sägs allt oftare att studenterna i Hongkong står i frontlinjen för detta världsomspännande krig som alltså vi också är inbegripna i. Det är sant till viss del. Men termen frontlinje antyder att det skulle finnas fler bakom. En armé, en stab, bundsförvanter. Det stämmer tyvärr inte i detta fall. Ingen regering på jorden är redo att ta till kamp på allvar mot Kina. Det faktum att vi står här i kylan är fantastiskt. Men det kommer inte att räcka. När studenterna i Hongkong har fallit, och det är många som befarar att de kommer att göra det, så är även vi försvarslösa. Och vi har kommit till den punkt där vi måste jämföra den kinesiska regimen med tidigare faser i historien. Specifikt måste vi fråga oss, är det nu dags att jämföra den kinesiska regimen med Tredje riket? För min egen del råder det ingen tvekan. Om vi tittar på vad Kina gör, Om vi tittar på vad Kina gör i Östturkestan och i Tibet ser vi den systematiska förintelsen av ras, av kultur, av religion, av oliktänkande individer. Det är svårt att inte jämföra detta med Tredje riket. Om vi tittar på omfattningen av organskörd på Falun Gong och de ockuperade folken. Jag är ledsen, men vilken annan stat kan vi jämföra med än Nazi-Tyskland? Jag är säker på att många av oss växte upp i ett klimat där det var ett återkommande mantra att man frågade sig själv, hur kunde förintelsen ske under andra världskriget? Hur kunde världen låta det hända? Och ändå står vi här. Uigurernas folk raderas från jordens yta. Den tibetanska livsstilen är snart ett minne blott. Och ändå kämpar regeringar världen över för möjligheten att öka handeln med Kina. Jag är övertygad om att människor om 50 år kommer att titta tillbaka på vår tid och fråga sig själva, hur kunde de låta det här ske? De flesta av oss här förstår vad som håller på att hända. Det är vårt moraliska ansvar att berätta sanningen till alla som vill höra på oss. Det är vårt ansvar att arbeta tillsammans, att åtminstone skapa lite motstånd innan det är för sent. Jag vill rikta en fråga till svenska regeringen. Var går gränsen? Jag är tacksam över att regeringen nu till viss del ställer kritik mot Kina.
Men regeringen gör så mycket de kan utan att egentligen göra någonting alls. Tydligen har man kallat upp ambassadören 20 gånger. Ambassadören borde få klippkort. Jag skulle nog säga att det finns en gräns där den metoden inte längre biter. Det är dags att skicka hem en diplomat, eller ännu hellre ambassadören, till Kina. Det som ger mig hopp är solidariteten mellan de drabbade grupperna. Vi ser ofta Hongkong-studenterna hålla upp skyltar där de ger sitt stöd för uigurerna, för Tibet, för Falun Gong också. Låt oss fortsätta på den vägen tillsammans. Stort tack! Men också för demokratin, för alla som har en anknytning till Kina, men också de som bor i Kina, eller de som har olika provinser eller delstater eller vad det nu heter. När Hongkongborna går på gatorna så gör de också för Tibet. De gör det för uigurerna, de gör det för Taiwan, de gör det för vår egen yttrandefrihet, de gör det också för vår pressfrihet. Men den svenska regeringen har tyvärr inte varit tydlig, skarp mot makthavarna i Peking. Jag tycker de här små uttalandena som har kommit ut är besvärliga för oss. Vi borde skämmas. Den stora humanistiska makten Sverige kan leverera bättre uttalanden än det. Och jag tycker att en bra grej som Sverige kan göra, det är att vi bestämmer själva var Sveriges ambassad ska ligga i Kina. Jag tycker från och med måndag imorgon ska Sveriges ambassad i Peking flyttas genast till Hongkong. Om vi flyttar Sveriges ambassad till Hongkong så är det en enorm symbolisk handling. Vi visar att vi står för de mänskliga rättigheterna. Det visar att vi står för yttrandefriheten. Det är den bästa, skarpaste, smärtsammaste örfilen mot makthavarna i Peking. Kära vänner, jag har också i flera år varit engagerad för en svensk bokförläggare och poet och författare, Gui Minhai. Och just hans öde, det var väl det som förde mig till Hongkong. Han var i många år en framgångsrik förläggare och hade bokhandel i Hongkong. Men tyvärr en dag, när han var i Thailand, exakt på en eftermiddag den 17 oktober 2015, så kidnappades han av just kinesiska agenter och fördes med stor sannolikhet landsvägen över flera länder ner till Kina. Och då kan man fråga sig, varför kidnappades Gui Minhai i Thailand och inte i Hongkong? Det här förklarar nämligen varför folk står på gatorna. För att enligt den här gamla, och om Hongkong får förbli som Hongkong är, då, och eftersom det inte fanns en utnämningslag tidigare,